gånger på tagmästare. Jag är hon. Jag hörde att alla Skylanders var borta, men det är toppen att se det här. Huvudvägen förstördes och byborna är fångade. Det är väldigt farligt. Det borde hjälpa om du river ner den där väggen. Den där gamla kanonen kanske fungerar. Använd handen. Tack så mycket. Hej, du är Skylander, eller hur? Jag visste inte att ni var här. Vi kan verkligen behöva er hjälp. Kan du hämta den där nyckeln och hjälpa oss härifrån? Hämta nyckeln, unge portalmästare. Använd den för att... Jag hoppas vänta! Din Skylander behöver en nyckel för... Åh, jag är så glad att Skylanders är här. Hoppas det finns fler av er. Vi har ett ordentligt problem här. Ser du, bron går inte att använda och folket är fast på andra sidan av sköldpaddsklyftan. Jösses, jag hoppas de är okej. Blobbers där borta kan inte flytta på sköldpaddan. Kan du hjälpa honom? Pythagoras sats, du är en Skylander, eller hur? Tur att du är här. Jag har en stor hjärna, men inte fullt lika välutvecklade muskler. Jag skulle inte tacka nej till hjälp från en kraftfull hjälte som du med att flytta den här sköldpaddan. Knuffa sköldpaddan för att öppna vägen framåt. Hej där nere! Flynn här. Hugo sa åt mig att träffa dig. Du kom hit i rättan tid, det ska du veta. Jag kan se vad som orsakar en splittring. Kom hit så visar jag dig. Använd de där studsplattorna. De är grymt fjädrande. Igen. Jag skulle gärna fly från den våldsamma tornadon, men de här monsterportarna är i vägen. Monster markerar alltid sina revir genom att sätta upp de här portarna. Och det här är riktigt lömska små monster. Hungriga små chompisar. Tack, men jag stannar nog på den säkra sidan. Det slår att vara på chompisidan. Det vill säga sidan som du står på. Men oroa dig inte. Portarna öppnas så fort alla monster har besegrats. Så allt du behöver göra är att göra dig av med alla chompisar där inne. Så ska det nog ordna sig. Lycka till. Använd den här passknappen för att besegra chompisarna. Bakom dessa portar finns om Skylanders av samma element. Ja, så Såg du hur jag träffade den? Det tar åratal av träning. Jag vet, otroligt, eller hur? Du kan tacka mig senare. Det är blinka. Olika områden i Skylands har olika elementenergier. När du byter till en Skylander av samma element som området får den mer styrka och extra belöningar. Skylanders med teknologielement är starkare i den här zonen. Du kan använda Portal of Power för att byta Skylanders när som helst. Jag
Ett med magielement är starkare i den här zonen. Du är inte ensam, portalmästare. En vän kan följa med på ditt äventyr och kontrollera sin egen Skylanders med livselement är starkare i den här zonen. Om du letar efter äventyr så är jag tjejen att gå till. Men äventyr kräver förberedelser. Om du eller någon av dina Skylander-vänner behöver träning innan ni ger er ut så har jag några utmaningar som kan hjälpa er. Kom och träffa mig! Åh ja, två till mig. Men vem räknar? Ja, visst. Jag. Skjuta ner dronen. Nu gör vi det här! Stridsskepp. Element är starkare i den här zonen. Var hälsa. Äntligen! En grym luftballong för en ännu grymmare pilot. Boom! Den har en bränsleförsedd krokigator, en vakuumförsluten förslutartron och jetångad driftenhet. Inte illa pinkat. Nej, så bra att jag fixar allt själv. Eller till och med några delar över. Redo att åka, chefen.
denna unge portalmästare. Bra gjort! Den är... Undersök! Om du har... Rikta om energistrålen för att öppna porten. Skylanders med vatten eller... Skylanders med teknologi är en kristall i den här skolan. Energistrålen för att göra det av en maskin. Thank you.
att åka till mun. Skylanders personer är inte starkare i den här. Med tvillingkran. Så. Men se på tusan! Oh,
undersökt stranden. Skylanders med instrument i stackar i den här zonen. Thank you.
Är det det?
Skylanders med teknologielement är starkare i den här skolan. Använd raketerna för att förstöra de där hemska torrprogrammen. Trossa! Stop.
Skylanders livselement är starkare i den här zonen. Med vatten och element är starkare i den här zonen. Skylanders livselement är starkare i den här zonen. Thank you.
Skylanders med teknologi. Ammunitionslagret i närheten. Kan du hitta en schysst liten megabomb så är den här väggens dagar räknade. Skylanders spioner är inte starkare i den här zonen. Det finns tre smörjfabriker. Höj flaggan i var och en av dem för att signalera att de är övrats. Sen kan vi säkra smörjan. Lycka till, soldat! Starkare i den här zonen. Element.
Skylanders med eldelement är starkare i den här zonen. Skylanders vattenelement är starkare i den här zonen. Wow. Skylanders dödselement är starkare i den här zonen. Zonen. Thank you.
I'm Orkin and Diggs. Är du redo? Skylanders. Skylanders med
Starkare i den här zonen. Skylanders med magielement är starkare i den här zonen. På sätt och vis ut. Äntligen. Skylanders med teknologi element är starkare i den här zonen. Portalmästare, jag är fortfarande med dig. Följ instruktionerna för att styra krigsmaskinens kraftfulla vapensystem. Tryck på den primära anfallsknappen för att skjuta.
sekundära anfall för att slå till plattformar och robotar. I'm here. I'm on my max. But I'll fix it. Nice. I can't fix my mic. I have to move something. Focus. So I can do this. Having the best segments comparison really helped. Almost? No, 80% compared to best. Now I can change it. Okay. There. No, my skid. Can't do it again. I don't know. Okay, I'm fine. Should be fine. Yeah, I'm fine.
actually doing? Not pace coins, but I'm doing it because I'm nervous. Please, can I get past? So I don't get that nervous, and that really helped during the run. Really, really helped. I'm not losing much here. Decent chunk. That's like 6, maybe. 7. 8. I split, but whatever, I'll just skip it. Okay, layer of times. I didn't die on the old scroller, man. Here, Pepega. Who dies there? Utmärkt. Då använder jag kärnan för att skicka dit dig och... Låt se. And I didn't. I didn't. Calm down. Oh wait, Ant's just confused about the pace. There. Such a pepega. Doesn't know him compare against best segments and not PB. Turn on my second controller. Okay, I'm ready. It's okay, and I'm 40 something ahead of world record. It's fine. It's fine. Yeah, there you go. There you go. Absolute Pepega. Oh no. I think that's the second time in this business. No, but that's fine. Thank you for good luck. Okay, time for the clip. Oh, that's really good. Oh, yes. That's so good. For some reason, I was really nervous about that. That's just something that I haven't seen with the one I got at it. That was really cool. Wow, that was very good. Wow, that was fast. This gold. This is really good. This is it. It is. True. Come on, jump. That's very good. 5 seconds to gold. I don't care. Come on, where's my hourglass? It's over here. Okay. I can do this. I can do this. Just don't die like 40 million times. Good. And also, Ant, do you want to see my run? Because something really, really, really weird happened with the camera in chapter 90. I want you to look into it. I thought I wrong were back. That was super scary. I should get my Skylanders today. You should, I guess. It's fine.
You can hear, that's good. That you're not deaf. Oh, that's cool. That's sad. And I'm far back, so... Please get into this corner. Come over here. Oh, wow. Why are you so slow? Pay pager. No, it's fine. Should be fine, at least. Stop. Stop, please. Stupid idiot. Okay. That was only because of the sap kill. Now I'm on low, very low on health. Oh no. Sub 20. Sure. This is the sub 21. Oh no. Okay, so good. Okay. I might die to chop here. Good, very good, very good. Yes. Yes. I got invincible for a second. That's very good. Saving time, saving health. Oh, bad pattern. That's very sad. No, good pattern. That's very good. Come on. Okay. Kill ground. Good. Fast skills. Please. I'm stronger. That's very slow. I'm stronger, but that's fine. Bad pattern. Should be fine. I'm fine. Oh no, lost a little bit of health. I should be fine. Snails? Oh, it's nice, but that's a weird pattern. That's bad pattern. Oh yes, snails. Okay, I'm almost dying here. Oh no. Okay, this is not bad. Doom sharks. Oh, I don't want that. Okay. This. Decent. This is not bad. No doom sharks. Please don't. Fire. Yeah. 30 HP, I'm dead. Yeah, but that's fine. Fast. Oh no. Please. Please. Come on, that's it. Yes! Yes! That has to be it. Oh, sub 130. I did it. Oh. Oh. Oh, my heart's beating. That last section. Oh, that Lexus, that last time was so scary. Thanks for the DG. Oh, I'm sweating. I did it. Yes.
All recording, I have